Och story of the game ledde Kings till Stanley Cup i juni. Nu ska superstjärnan Kopitar lyfta Mora. Så sent som i juni ledde Anze Kopitar Los Angeles Kings till Stanley Cup-seger mot New Jersey Devils. Han var delad detta i slutspelspoängliga och den offensivt viktigaste spelaren i Kings. Samtidigt som Anze spelade slutspelsmatcher flyttade hans lillebror Gasper till Mora. Och när lockouten blöck ut så gjorde storebror Kopitar snabbt klart att han ville spela med Gasper i Mora. Nu är bröderna förenade och ikväll spelar en av NHLs största stjärnor i ABB Arena. Jajamensan, Kopitar kommer här. Oj, oj, oj! Han presenterar sig alldeles själv, hörrni. Anze Kopitar. Sittet avslut! Ja, världsklass, världsklass. Det visar han verkligen vilken spelare han är. Jag tar en överraskad lassat. Det kan man inte skjuta, men smack sa det rätt upp i krysset. Oj, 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 oj. Inga alls, va? Ah, vilket klassavslut. Ser det titta ut. Tar ju den från egen zon hela vägen. Ingen går på. Han har tappat klubban med storspelarna, men han trycker bara upp den i bortre. Ja, visst. Ja, det är ett riktigt bra slut. Och det är 0-1. Det är Mora-ledning. 9-18. Och det är ytterligare ett powerplay-mål, hör du. Även om det kanske var en PP-mål, men det räknas som det. Ja, de var en man mer på banan. Ja, dessutom hade de en klubb utan klubba, Västerås. Det blir nästan två man mer. Vi ser hur viktigt alla små detaljer är för att göra rätt, alltså. Här kommer han igen då, Anze Kopitar. Härlig passning igen, Himmelsson. Och så Gasper Kopitar. Vilket samarbete. Anze till Alexander, till Gasper. Och det är 2-0 Mora. Ja, det är ju Anze som drar på sig folk. Och han är ju arkitekten bakom det här målet naturligtvis. Sen var det nog roligt för Gasper att få göra, om jag minns rätt, sitt första mål i Mora-adressen också. Jajamensan. Jättefint hockeymål alltså. Visar också vilken respekt de har för honom och går på då, tre man. Han skär en puck rätt genom hela zonen när vi ser det på bild här. Titta på puck, titta på han. Ja, hittar ett blad på bortre sidan. Ja, jag tycker även Hilmerssons passning är rätt okej, hör du, fan till Gasper. Ja, absolut. Absolut, jo då. Ja, vilket mål! Ja, mycket fint, mycket fint. Lekar de upp Västerås försvar på ett fantastiskt bra sätt. Och 2-0 Mora! Och huvudrollsinnehavaren är naturligtvis Anze Kopitar. Anze, describe the first period. Well, it was a good period for our team. You know, we were able to get a power play goal, kill a penalty, and you know, get I guess an even strength goal. So you know, it was a good period for us, but there's still lots of hockey left, so we got to keep going. What do you say about your own performance out there? That's okay. You know, okay. I'm trying, and you know, it's only my second game, so I think. Can still be a little better, but you know, we'll work on that. Say about Västerås game, well, out there. They're playing hard. They're playing with a lot of intensity, but you know, we gotta keep being smart and you know, just play our game. Pretty fun to be here, huh? Yeah, definitely. I'm having a lot of fun. Thank you very much. Thank you. Anze Kopitar som vi snackade upp inför matchen och som han har levererat ett mål och en assist så här långt när hans Mora i 2-0 ledning på borta is. Kalle Ekelund. Här, bra spel framför kassen. Rob Ricky 3-0. En underbar pass från Westerling. Och men vad gör Västeråsbacken då? Han måste ju vri på skallen och ha koll på vad Mora spelar. Det är ju varsin spelare att markera. Och det var nog bra för Ricky att få sätta dit den. Vi pratade på det tidigare. Han har haft otroligt många chanser hittills. Ser prisen här. Smyger ner. Ja, han är ju helt fri. Ja, Stefan Varg kommer alldeles för sent in där. De kliver ut och överbelastar i hörnet och missar när Ricky kliver in där. Helgen till Jonas Westerling och snabbt då till Rob Ricky som gör sitt andra mål i Mora-tröjan. Och det är 3-0 halvvägs in i matchen. Ja, ska vi vara riktigt kritiska så är det faktiskt Patrik Berglund som ska ha koll på den killen. Han tittar lite för mycket på puck där. I Västerås i det här första bytet i den andra perioden. Anze Kopitar! Gör det bra igen. Och Viksten 1-4. Ytterligare assist för Anze Kopitar. Och skottet, det har han. Daniel Viksten. Ja, det har han haft hela tiden och han utnyttjar det fantastiskt. Det är rappa, fina skottet han har elitserieklass. Och Jocke Fagerlall hade ju Viksten som hot faktiskt. Nu förstår vi varför. Ja, men vi ser alltså, det är fyra man som tittar på Anze där, va? De måste sortera in det bättre om de ska försvara sig.
det finns fler spelare i Mora och en med kalibern som Viksten måste man absolut ha koll på i anfallszon. Och vilken smakstart för Mora här i tredje perioden. Och tvärtom för Västerås. Ja, de hade ju... Hans Kopetar och Patrik Berglund. Och Tobias Eriksson. Han med sig Bäck. Eriksson! Tobias! Gör sitt andra mål för säsongen och avgör den här matchen 2-5. Och ni ser glada, nöjda Mora-supportrar. Och det ska de vara. Absolut. Mycket bra genomförd match av Mora måste man väl säga. Jag hade väl lite större förväntningar på Västerås när jag åkte hit. Jag tycker de börjar matchen bra, men sen tar Mora över och de kan aldrig ta sig tillbaka i matchen igen. Och assist på Anse Kopetar i teckningen, hör du? Han förlorar ju faktiskt teckningen. Jag tror inte det var meningen att teckna framåt. Ja, jag tror framåt, han får en ass för den. Ja, det ser det. Ja. Det ska han ha. Det ska han definitivt ha. Tror du att det var meningen? Självklart. Nej, det var ju mer tur. Men ändå, han är inblandad i nästan allt i Mora. Ja, den här kvällen. Det är ingen tillfällighet att det är han, utan det är... Så är det. Med det här, jajamensan! Björkstrand, dansken. Oj, vilket avslut! En backhand rätt upp i krysset. Ja, där står ju Västerås och sover, men det är världsklass. Ja, verkligen! Det är riktigt bra gjort alltså. Bra för en sån kille, för det är väl så vitt jag vet hans första mål också. Jajamensan. Nej, det är andra målet. Ja, det är andra målet. Ser reprisen här. Titta på Patrik Björkstrand. Bryter in. Ja, det finns ju ingen lucka egentligen, men... Ja, det är ett ruskigt mål. Vi ser från en bättre vinkel här. Ja, bredvid huvudet. Ja. Ja, det är... Står på högkant också. Det ligger, ja, precis. Det ligger väldigt fint på bladet där, men ja, det är väldigt högklassigt avslut. Men och Anse Kopetar alltså. 1+3 i den här matchen, men det viktigaste är naturligtvis Västerås 2, Mora 6. Tennissiffror, tydlig, klar seger för Mora. Ja, det är ingen snack. De är bättre sett över 50 minuter skulle jag vilja säga. Det är första 10 som Västerås har och det är klart för de ledningen då så kan det bli ett annat resultat. Men isens kung Anse Kopetar och inte nog med det. Jag tror han kommer att bli bättre och bättre och bättre. Han spelar inte på 100 än utan han ligger någonstans på 60-65. Så att där har vi mycket att se fram emot resten av säsongen kanske. Anse Kopetar, vi fortsätter väl med det för det var inget snack om vem som var isens kung. Congratulations to this victory, Anse. Yeah, it was a good game, you know. Yeah, I think we played a smart game, obviously, and you know, nowadays that's what you need. So, you know, it's a great team effort, and that's what we're going to need for, you know, to continue the season. And if you talk about your performance out there, what do you say about it? One goal and 3 assists. It was okay. I mean, you okay. Know, again, it's, you know, I'm here to help the team, and I'm here to have fun mostly. And I've had a lot of fun, and. You know, hopefully it's gonna continue being like that. How much easier was it to play tonight compared to the game, your first game Saturday? Well, it's a lot easier. I mean, at least, you know, second game makes it a big difference. You know, even, you know, the third period in the last game, I felt way better than I did in the first two periods. And then, you know, tonight we had a good start. You know, I had my legs. I was skating pretty good, I think. And, you know, it was a little bit easier. And your coach, Patrik Vene, told us that you are too good for him. What do you say about that? No, you're never too good for the coach. You know, you always have to respect the coach, and you know, it doesn't matter where you play in the NHL or here or anywhere else. You know, you have to respect him, and you know, that's what I'm doing. Congratulations to the victory and a great performance, Anse. Thank you.